Idag är det en stor dag för att om en stund, klockan 11 närmare bestämt, så kommer den nya regeringen att presenteras. Precis, och vi har en av våra politiska rapporter på plats i riksdagen, och det är Ann Tiberg. Vi har ju spekulerat lite här kring regeringsombildning och sådär, och jag hörde där i nyheterna om det här med att det kommer ju bli en ganska stor politisk omläggning. Innebär det då också att du tror att många ministrar kommer att bytas ut? Ja, jag har funderat på det där, Jesper. Jag tror verkligen det. Jag tror att det kommer att finnas ett behov av att flytta på folk för att de frågorna behöver hanteras på nya sätt. Och dessutom så tror jag att det kan spela in att regeringen så att säga tar ett ganska rejält högerkliv i sin politik i flera frågor. Och då behöver man också vinna trovärdighet i vänsterflygen i Socialdemokraterna. Och det kan man göra genom att plocka in folk som har en kanske möjligen då en lite mer tydlig vänsterprofil. Mm. Vad tror du då, Anna, om du får spekulera lite, vilka namn kommer att få en plats i det nya laget? Ja, jag tror kanske att det är osäkert hur många nya som kommer in, men jag skulle ju gissa att det behöver komma in till exempel en ny facklig person. Man har pratat om Therese Govelin från LO eller Tobias Baudin som är ordförande för Kommunal som exempel. Och det skulle då just vara för att LO är rimligen rätt oroade över förestående förändringar i arbetsrätten. Dessutom så skulle jag kunna föreställa mig att flera ministrar har så att säga nått vägs ände. Ett exempel är Ardalan Shekarabi som har utrett och försökt genomföra ett vinsttak i välfärden. Nu gör regeringen helt om i den frågan. Och då verkar det ju orimligt att han ska behålla sitt jobb. Då behöver han byta plats. Och vad det gäller nya namn så är ett givet namn som det spekuleras mycket kring är ju att Anders Ygeman både vill och är möjlig kandidat tillbaka till regeringen. Gissningsvis då i en post där han får en lite mer central funktion än han haft tidigare. Och det skulle kunna vara samordningsminister till exempel. Ja, spännande är det i alla fall. Ann, du kommer rapportera tillsammans med en del andra kollegor i TV4 Play då, och det är klockan 11 som är klockslaget. Då vet vi vad som gäller. Tack för att du var med oss nu, Ann, och lyssna noga på henne senare idag. Precis.